Start i det sjunde loppet pony ponnymästerskap. Vi har Montorps Extra ginsap, lopp två Montorps Unik. Vi har nummer fem Montorps Opal och Montorps varen. Där släpper bilen i vägfältet, Måntorps extra inifrån jämn start. Utifrån kommer de på bred front. Måntorps unik, Måntorps och pal. Då har vi galopp för nummer tre Plopp 2. Då har vi där utvändigt de ledande. Måntorps unik, då pressar fem Måntorps och pal och tar över. Vi har där som tredje var Varen som dock galopperar invändigt, Montorps Extra. Liten lucka till två Ginsa, större lucka till tre Plopp 2. Längst fram, nummer fem, Montorps Opal till Toms stora glädje, Galopp invändigt, Montorps Extra, kort sådan. Vi har där som andra Montorps Unik, som tredje Montorps Extra, har på sin utsida, var Varen. Opal med Montorps i förnamn är på väg upp till 500 meter. Kommer dit, öppnar halvvarvet i detta nu på 2.11,0. Ska nu ut på slutrundan. Vi har där framme klar ledning med nummer 5, Montorps, Opal på väg fram i spåren. 6 Montorps var en invändigt, 4 Montorps unik. Där finns Montorps extra. Lucka till Ginza Plopp 2. Vi är ute på slutrundan med dryga 900 meter till linjen Måntorps och Pal. Vi har Måntorps var en jagar där i andra spår invändigt. Måntorps Unik, där finns Måntorps Extra. Vi har nu 800 meter hem, tuffar på ensamt majestät. 3-4 längder före de övriga, Montorps och Pal 15 år efter gläntans domino, kommer ut på den sista bortre långsidan, Det är på väg upp till passering. 1000 meter sex Montorps var är som andra. Bra fart nu på Montorps unik. Där finns Montorps extra. Vi kommer upp till 1000 meter. Montorps och Pal, Lova Öström kommer upp dit, öppnar 1000 meter i detta nu på 2.13,2. Där bakom tassar sex Måntorps Varen. Där har vi också med Måntorps Unik, Måntorps Extra. Vi går in i slutsvängen. Vi har 500 till linjen Måntorps och Pal. Varen där bakom. Vi har Måntorps Unik. Montorps extra som fjärde 400 meter hem. Montorps Opal, Palle som han heter i stallet, har nu lämnat de övriga. Har 20 meter ner till andra hästen som nu är montorps Varen Bakom där försöker Montorps Unik ta sig mot montorps Varen Men åt Montorps Opal, det ser inte ut att göra någonting åt han. Så länge han håller sig på rätt stil, rätt gångart så är det klart nu med 200 meter hem. Montorps Opal går mot sin 90. Sjätte seger i karriären, 278e försöket. Han har 140 meter till linjen. Han pulveriserar sina konkurrenter 100 meter till mål även fast de kämpar där bakom. Försöker däremellan, hästar. Det gör Måntorps extra. Men segern, den är odiskutabel. Det är nummer 5. Måntorps. Och Pal dansar undan i enkel stil in mot mål. Vinner före 6,1. Jennifer som tränar, stort grattis! Tusen tack! Vad säger du om det här loppet? Ja, men det såg bra ut. Det kan man ju lugnt säga. Och 96 segern, det är helt fantastiskt. Ja, det är det. Jag har varit med nästan hela resan. Det är något år som jag inte har varit med, men annars har jag varit med mig från start. Vad är det som gör att han är så speciell? Att han är en fruktansvärd kämpe och att han alltid gör sitt bästa. Hur tränar du? Eh, lite lagom. Ja, du verkar mer än lagom. <laughs> Det är nog lite lag just nu så jag han nog det mesta på faktiskt 300 timmar att han har en så bra ja, fighting spirit i sig. Vad siktar du på näst? Ja, just nu så är det väl loppet här idag. Ja, just det. Så det kanske kommer tillbaka om en stund då. Ja, men vi får väl hoppas det. Då säger vi lycka till där och välkommen åter. Ja, tusen tack. Vi tar väl en eh, litet snack med segerkusken också. Vi ska, se, vi ska se någon fotografering först. Nu kan vi prata. Stort grattis! Tack så jättemycket. Vad duktig han var. Ja, verkligen. Va, hur såg du ut? I, var ganska säker hela vägen, eller? Nej, alltså, Lopp ska ju köras, men han stod ju bra in i förhand. Men man vet aldrig hur de andra går. Är han lätt och snäll att köra? Ja, han är snäll att köra. Sen, helt lätt är han väl inte, men... Eh, Ja, han är genomsnäll. Genomsnäll. Jennifer har tagit bråttom härifrån, stämmer det? Ja, precis. Vi ska in med båten till Gotland igen. Då är det bästa att skynda sig. Stort grattis! Tack så jättemycket!